Full gas, full fart, rakt upp i luften. Följ med Kanal 1 till Ballongernas dal, Chateau d'Eau i Schweiz. Och de magnifika tävlingarna. En armada av ballonger av alla de färger och former. Och i år var även ett svenskt lag med och tävlade. Ja, fantastiskt. Det är en upplevelse för en ballongpilot att vara med på detta äventyr. Inte minst den svenska ballongen Huvudet gjorde sensation. Sväva fritt en stund i Ballongernas dal, Kanal 1, måndag. Ett av många härliga program som vi visar här i Kanal 1 imorgon, måndagen den 28 december. Nu säger vi godnatt och medan vi lyssnar på ytterligare lite jazz, Bill Evans trio med Periscope, så tar vi en titt på vad ni mer kan se här i Kanal 1 imorgon. Tills dess, godnatt och på återseende.